Jag grät när jag kom i mål. Jag är fortfarande så lycklig över att ha sprungit så snabbt. Jag har gillat att röra på mig alla år, men när vi köpte kylskåp så ingick det en startplats till i formloppet. Och då tänkte jag, ja, men då får jag ju ta och springa. Och jag sprang det här loppet, hade en jacka knuten runt midjan med en stor nyckelknippa som slog längs med benet hela tiden. Men ändå så när jag kom i mål så kände jag att det här gick ju ganska bra. Så det var känslan att det här vill jag göra igen med bättre förutsättningar. Det är fullt ös redan från början. Tre barn under 9 år. De ska till skolan, till förskolan, ska ha frukt med sig, läxböcker, äta frukost. Sen går jag till jobbet. När jag kommer hem så är det bråttom med maten och sen har vi massa olika aktiviteter för våra barn. Så det blir mycket logistik. Hämta, lämna, tajma in. Jag jobbar 80% som lärare. Jag undervisar på gymnasiet och bland annat kost och hälsa, gym och friskvård, idrott. En dag i veckan så jobbar jag som egen företagare och arrangerar lopp och andra löprelaterade event. Hur många svenskar äter för mycket salt? 4 av 10, 9 av 10, 7 av 10 eller 2 av 10? Där var ni snabba. 7 av 10. En smart grej för att hinna med träning, det är ju att träna på lunchen. Sen tycker jag också att transportlöpning är en bra grej för att hinna med att träna. Jag har ju bara 4 kilometer till jobbet, så då kan man ta en liten extra runda och springa dit och springa hem. Jag tränar ofta tillsammans med mina barn. Barnen får cykla eller den stora får sitta i löparvagnen, eller vi kan gå till en lekplats och så tränar jag medan de leker. Jag förstår att det kan verka stressigt utifrån, men det är tack vare löpningen som jag kan hantera stressen. Det är då jag känner ett lugn. När träningspasset är slut, då är jag redan sugen på nästa träningspass. Så att det ger verkligen mer smak när man har kommit över den tröskeln. Den hade jag inte alls i början, utan jag kunde inte förstå hur man kunde prata om att benen bara gick av sig självt. Jag tävlar jättemycket. 2017 hade jag som mål att springa lika många lopp som jag är gammal. Och då var jag 37 år gammal. Jag hann med 40 lopp. Förra året så tänkte jag inte så mycket på att det skulle bli så många lopp, för jag hade maraton som fokus. Men jag lyckades ändå få ihop 38 lopp, så att det går. Förra året handlade hela året om egentligen att klara av att springa ett maraton under 3 timmar. Så jag tränade stenhårt inför det. Jag började med Barcelona maraton i mars. Och då hade jag varit sjuk i 2 månader innan, så det gick inte så bra. Sen skulle det bli revanschen då, Stockholm maraton, och då var det jättevarmt. Det gick inte heller så bra. Och sen hade jag då Berlin maraton kvar i september. Då sprang jag på 2 timmar och 58 minuter. Och jag grät när jag kom i mål. Jag är fortfarande så lycklig över att ha sprungit Berlin maraton så snabbt. Vad ska slå det här? Nu vill jag ha revansch när jag springer Stockholm maraton i år. Det är klart jag vill kunna springa under 3 timmar igen. Har man gjort det en gång så vill man gärna göra det igen.